Allvarligt som sämsta. Men det vore allvarligt att vi ska få in en transport med oss. Hänger det in? Då hörde du något om en vaccinär. Va? Är det här mannen? Nej, för de har tydligen inte ett vaccinär till Abbe. Du vet ingenting. Det här. Men vi vet inte om det är så. Nej, vi vet inte om det är så, men det var det. Måste utgöra det. Ja, gör det. Jag försöker ringa mig till folk bara. Ja. Men, ja, hejdå. Mm.